Rubriken är hållbara investeringar, bra för plånboken, och jag hälsar välkommen upp till panelen. Så jag kom upp. Jättebra. Sofia Lönnqvist först, Head of Nordic Financial Institutions Debt Capital på BNP Paribas. Ja. Välkommen. Tack. Sasja Beslik, chef för Sustainability PFA Pension. Ställer sig längst bort där. Johan Hagbarth, placeringsstrateg på SCB. Varmt välkommen du också. Tackar, tackar. Jättekul att ha er här allihopa. Sasja, du har ju en välkänd profil med det här området, men varit runt på lite ställen. Ja, lite. Ja, hoppjärka ska jag inte säga, men PFA Pension. Det vet jag inte om jag är. Bailan var ju ganska rolig. Varför var han inte så här rolig när han jobbade på riktigt? Nej, men jag har ju jobbat med de här frågorna ganska länge. Det har du. Verkligen. Och nu är det på PFA Pension. Vad gör ni? Berätta. Det är Danmarks största kommersiella pensionsförvaltare. Lite grann motsvarighet till AMF, Alekta, ungefär lika stor. Jobbar väldigt mycket med att ställa om pensionskapitalet och göra det jag har tjatat om i 25 år. Ja. Att investera långsiktigt och hitta de här guldkornen och skapa omställningen som vi behöver. Så du tar med er mycket av det du gjort tidigare, för kan man säga att de kanske har legat lite efter, det kanske är svårt att säga. Ja, men nu är vi i Sverige, vi är världsbäst på allting. Ja. Danskarna ligger ju lite efter, jo men det gör de ju, och det är också mindre marknad och de har kanske börjat lite senare. Men det som är intressant, det som skiljer kanske den danska marknaden från den svenska, det är att de går på. De är mycket mer liksom villiga att ta riskerna som vi kanske inte alltid i Sverige är beredda att göra. Och lite den här diskussionen som jag hörde idag om samspel mellan politikerna och näringslivet. De tar ju ganska stora svängar och investerar ganska hårt på saker som kanske inte helt och hållet låter helt liksom genomtänkta just nu. Bygger öar utanför alltså Danmark för att ha vindkraft och så vidare. Och gör satsningar som vi kanske ibland skulle tycka att ja, men det här är ja, kanske inte helt genomtänkt. Nej. Men bland annat PFA har investerat i Norrvolt uppe i Västerbotten. Så det är också en sån här sak som man tittar på. Hur man kan skapa investeringar som över tiden leder till omställning. Och kanske den diskussionen som har varit uppe lite idag. Hur skapar vi de riktiga förändringar? Inte bara vi tjänar pengar. För pengar kommer vi tjäna. Vi väntar med den. Ja. Vi väntar med den frågan. Vi får inte bränna av allt direkt här. Sofia Lönnqvist, BNP Paribas. Vad gör du där och hur jobbar ni med hållbarhet? Absolut. Så jag ansvarar för de finansiella institutionerna från debt capital markets perspektiv då, inom Norden på BNP. Så att i min roll så handlar det väldigt mycket om att rådge kring hållbarhet, hållbarhetsagenda. Och så att säga, början, några år sedan så var det mer fokus då på gröna obligationer, började där, utforma ramverk och så vidare. Och det har då, ska säga, speciellt under kanske det senaste året också breddats väldigt mycket. Så vi diskuterar och rådger kring mycket bredare hållbarhetsagenda och främjar även liksom utvecklingen då bland våra kunder för att gå mot en grön utveckling. Så att det har definitivt breddats från bara finansiering till bredare och strategiska frågor. Det ska vi återkomma till. Superspännande. Från gröna obligationer till brett. Du kanske håller med dig, Johan, om vi pratar SCB då. Inte bara just investeringsdelen utan hela banken. Vi skulle kunna prata om en timme, men en minut då. Absolut. Det är en jätteviktig fråga naturligtvis. Och som vi hört tidigare här idag, det är en enorm, kanske den största omställningen vi får vara med om. Det kräver stora resurser, det är extremt komplext. Det kräver nya lösningar, nya strukturer för att hantera de här problemen. Och då måste man satsa, lägga resurser på det, och man måste, precis som vi var inne på här, vara modig och våga liksom göra saker för att komma framåt. Går in i bankens alla olika delar och hur då? Absolut, det går in i alla olika delar. Och det här är ju, vi lever ju under en ganska tydlig kostnadskontroll. Men det här är ett område där vi faktiskt liksom investerar rejält för att kunna hjälpa liksom till att fortsätta och bidra till att ställa om det här finansiella blodomloppet som vi är en del av till de här liksom hållbara frågorna. Och modet har vi väl, ja, ett exempel på det kan väl vara att vi tillsammans med Världsbanken ju var först med att lansera gröna obligationer i världen för 13 år sedan ungefär. Mm, just det. Som har ju verkligen exploderat nu får man väl säga. Ja, verkligen. Ja. Sasja, jag vet inte om jag tolkar rätt, men jag tyckte jag hörde en viss ironi där på dig inledningsvis när du sa att vi är så världsbäst och så vidare. Och vi har slagit oss lite för bröstet, inte minst när det gäller investerarsidan, att vi är på tårna och duktiga. Ska jag tolka det som du inte helt håller med här, eller? Ja, det är så. Man måste ju ha lite perspektiv. Annika Wins var inne på det här. Vi måste se det utifrån ett kanske globalt perspektiv. Och den frågan liksom, som är kopplad till just den här sessionen, kan vi tjäna pengar? Hur bra är det på plånboken? Mm. Alltså gröna investeringar, ESG-fonder har outperformat liksom, sina peers senaste 3 år
top class. Det är som, vi kan tjäna hur mycket pengar som helst. Den stora frågan är, bidrar de här investeringarna till att skapa materiella förändringar för det de är ämnade för? Och det är den frågan som tyvärr, så måste jag konstatera, jag har jobbat med det här i 25 år, dit har vi inte kommit än. För att så som världen ser ut, jag vet inte, alla som har Omni, vi fick ju liksom information nyligen att världen är på väg mot 2,4 grader enligt den senaste beräkningen som har släppts tidigare idag under COP. De investeringar, triljoner som vi har investerat under senaste kanske 3, 4, 5 år utifrån ett ESG-perspektiv har ju fortfarande inte skapat den här förändringen i realekonomi. Och det gör ju att det är fortfarande lite diff mellan så vi investerar, vilka förtecken det har och vilka förändring det skapar. Och jag tror att ESG-resan när det gäller att tjäna pengar har precis börjat. Och jag, inom loppet av kanske nästa 2-3 år så kommer vi i Sverige och i världen se helt annan typ av ESG-produkter som vi inte har idag. Det vi säljer idag i Sverige och i Europa i princip, för att USA köper inte så mycket och asiater är fortfarande lite känsliga för det här, det är att vi säljer det vi kallar för plain vanilla typ av ESG-produkter. De är ganska enkla. Men framtiden kräver att den här typen av investeringar och produkter måste vara betydligt mer avancerade och mycket mer målstyrda än det de är idag. Mm. Och det kommer leda till att vi kommer leta efter hur många bolag som helst som kan leverera på ganska nischade mål för det som vi tycker att vi ska kunna bidra med. Vi, eftersom vi regleras nu av Europeiska unionen via regelverk som vi har. Så att jag tror att framtiden för ESG handlar väldigt mycket om att vi rör oss ifrån hetluft, vilket vi har väldigt mycket av just nu, till att vi kommer att de facto få finansiella produkter som är toppbra, inte bara för avkastningen, men också för världen i stort. Man blir väldigt nyfiken på vilka finansiella produkter det här är, men du nickade, Sofia, håller du med om det? Nej, jag håller absolut med. Jag menar, som du säger, det har varit väldigt mycket fokus på först liksom mera enkla produkter. Jag menar, green bonds, och nu har vi gått vidare och har sociala, social bonds och även, speciellt det här året, ganska mycket uppsving i sådana produkter var så att säga ESG-linked bonds, var du har en möjlighet att då länka dina övergripande ESG-mål till själva obligationen. Så att definitivt en utveckling, men det är relativt enkelt så att säga som du säger ännu, och jag tror att vi kommer att se en klar utveckling av andra typer av finansiering, bonds och produkter som kanske också tangerar andra än de så att säga mer obvious områden som vi har idag. Johan, det är en intressant fråga vi är inne på. Liksom, jag tolkar nästan som att det finns någon slags greenwashing även inom finansbranschen där man tar fram produkter som kanske inte skapar den effekten som man låtsas att det ska göra då. Ja, nej. Jag vill inte hålla med. Det kan finnas inslag av det, naturligtvis. Men det här är ju en resa och det är liksom en stor omställning vi behöver göra. Och jag håller med om att det är väldigt mycket kvar att göra innan det får synbar effekt i det stor skala. Men jag håller inte med om att det inte nödvändigtvis har haft någon effekt för det, allt det vi har gjort hittills. Vi har satt fokus på massa viktiga frågor. Vi skapar via dialoger med kunder och via investeringar och annat en ökad medvetenhet i hela samhället. Och våra kunder kommer tillbaka och efterfrågar mer och nästa steg och vi behöver leverera på det. Och vi tittar just nu jättemycket på att utveckla både vårt produktsortiment inom investeringsprodukter och även på kreditsidan, det vi kan göra som bank för att hjälpa fler företag, inte bara via liksom green bonds utan via direktutlåning och annat då, för att liksom hjälpa till och bidra i den här förändringen. Och det har vi krupit, nu är det dags att börja gå, men man måste krypa innan man kan lära sig gå. Men, Sasja, du säger att vi kommer få se helt nya typer av produkter. Liksom, vilka då? Hur kommer de se ut? De kommer att vara mycket spännande. Om ni är intresserade av det så kan jag komma hit och berätta om ett år exakt. För att jag håller på att utveckla flera av de här produkterna just nu. Men apropå det du säger är att vi måste bara krypa innan vi bara går. Vi har inte den tiden. Den senaste akademiska studien som har släppts, om ni vill ha den så kan ni kontakta mig. 77 fonder har granskats globalt av en akademiker eller akademikergrupp och tittat på hur många av dem som är klassade klimat, miljö, green bonds eller vad det nu kan vara, har skapat verkliga förändringar på marken. Och 77 produkter är det 4 som har gjort det. Då säger det ganska mycket om att den här marknaden har ganska mycket att leverera på de löften vi har gjort på marknaden till våra kunder. Och det vet ju kunderna också. Men de är med på den här resan. Men jag tror att
framtiden på ESG handlar väldigt mycket om regionala saker. Det kommer att vara mycket mer nischade produkter. Det kommer att vara mycket mer produkter som är kopplade till specifika industrier. Och det kommer att göra att kapitalet och utvärderingen av effekterna av ESG kommer att se helt annorlunda ut än det ser ut idag. För att just nu är det generellt. Om du eller jag skulle gå till vilken stor bank som helst här och köpa en ESG-fond, så köper vi en process. Vi köper inte en effekt. Och det är det här som måste förändras. Mm. Det är dit vi måste komma. Köper du produkter från det här företaget som sponsrar, då får man en produkt. Köper du en hållbar fond, då får du en process. Det du vill ha, det är att jag köper en produkt som de facto ger mig en avkastning och ger mig en utfall när det gäller hur det här förbättrar miljö eller sociala villkor eller vad det är. Och det är dit vi måste. För det vi har idag, faktiskt, jag håller inte med det här. Det vi har idag, finansbranschen löper risk att om 4 år sitta, alltså vi kommer att sitta med skägget i brevlådan igen som vi gjorde 2008. Därför att vi säljer ju hållbarhet stenhårt. Vi har inflödena i hållbara fonder över hela världen. Men effekten av det är ju inte, den syns ju inte. Så att vi måste på något sätt börja ta oss själva och kunderna på allvar och säga så här, vänta lite grann, vi måste faktiskt leverera på det här. Det jag tänker på, Sasja, är du inte lite väl självkritisk här? Är det inte bolagen kanske som är... Att det saknas... Vi har ju pratat tidigare om standarder som är tydliga och mätbara. Det är ju inte finansbranschens fel egentligen. Kan det inte vara så att bolagen är väldigt bra på greenwashing och prata? Det är väldigt svårt att se igenom dem. Det kan ju finnas sådana aspekter också. Det finns en annan strukturell aspekt och vi pratar inte om det. Och jag tycker ibland väldigt synd om de bolag som vi har de här dialogerna med. Därför att de utvärderas på väldigt kort sikt. Mycket av omställningen som du pratar om idag, samverkan mellan näringsliv och politiken, handlar om långsiktiga åtgärder. Det handlar om långsiktiga investeringar. Och vi måste vara med på det tåget, vilket vi inte är. Därför att våra incitamentsmodeller ser helt annorlunda ut. Vi ska leverera avkastningen på 1 år och våra aktieägare vill ha sina pengar tillbaka. Så att det finns grundläggande liksom strukturfrågor vi inte pratar om. ESG funkar inte på 1 års sikt. Det är bara släng det i papperskorgen. Om någon säljer en ESG-produkt på 1 år, släng den. För den funkar inte. Härligt att du är här, Sasja. Johan. Ja. Jag håller med om väldigt mycket av det du säger, och det finns naturligtvis stora steg kvar att ta i branschen, och mycket av de befintliga hållbarhetsprodukterna som vi lanserade tidigare, de löser inte liksom framtidens problem. Så är det, absolut. Men det pågår också en produktutveckling nu. Det lanseras ett antal produkter där man är mycket tydligare nu mäter effekter, även liksom inom ramen för fonder och så. Vi och flera har sådana, så att vi är på väg. Går det tillräckligt fort? Det kan man diskutera. Men ni blir skickligare och skickligare på det? Absolut. Ja. Absolut, det blir vi. Och det är ett tempo som accelererar, skulle jag säga. Och här hjälps ju av att det finns problem. Problemet som du berör med företagen, det är ett av dem. Mätbarhet, vad är det vi ska mäta, hur ska det här fungera i ett annat? Och där får vi hjälp med taxonomi och annat. Ja. Det är en djungel med alla standarder. Det är en extrem djungel och extremt komplext att lösa det här. Men det är inget skäl till att sitta på händerna och göra ingenting. Ja. Men det försvårar naturligtvis för branschen som helhet att ta sig framåt. Sofia, jag måste fråga dig. Du var inne på gröna obligationer, jag vet att du jobbar mycket med det. Och där är ju, det är väldigt... Som en utomstående betraktare så känns det ju väldigt osäkert. De här lånen ska då leda till gröna investeringar. Och sen ska man liksom mäta det och följa upp. Och jag bara känner så här, funkar det? Det är ju en utmaning, absolut. Men den fokusen som du sa, att jag menar, det är en process som är pågående. Och det är ju ändå vart, om man tänker hur länge det har tagit att utarbeta andra sorters regelverk och ramverk. Nu krävs det väl, och det behöver krävas väldigt mycket på kort tid. För det där är en sense of urgency, men det är ändå... Väldigt, väldigt mycket som görs. Det är väldigt mycket personal liksom inom olika organisationer som mobiliseras för att arbeta med det här. Jag menar, vi ser också bara liksom gröna obligationer å ena sidan, men mycket bredare. Det förväntas egentligen av alla oss, så att säga, också på gräsrotsnivå inom vår organisation på BNP, att vi har en viss, så att säga, ESG-fluency. Vi måste kunna diskutera obligationer, ja, men mycket bredare hållbarhetsfrågor med våra kunder på daglig basis. Och det tycker jag redan när man tänker 1 år tillbaka, jo, det fanns en del av det, men så som jag känner att det är nu, det har ändrat markant på 1 år inom vår organisation och bland våra kunder. Och jag menar, vi har liksom så många andra banker vi har och organisationer, vi har committat till net zero 2050. Det känns väldigt långt borta idag kanske, men vi ska lägga upp delmål och vi måste rapportera. Det kommer vara ökad data, transparens och medvetenhet helt enkelt.
Och vilket också gör att jag menar, ledningen på vår bank, på våra kunders, hos våra kunder och bland andra kommer att vara mätbar och följas med. Så att det är långsiktiga mål, men du kommer att behöva stå till svars mycket tidigare på grund av den här ökade transparensen och datan och så att säga mätbarheten. Men man kan lita på att gröna obligationer tycker du går till rätt projekt? Så som det är idag, beroende på liksom hur det är uppsatt, hur man rapporterar och den information som finns. Det tycker jag. Men absolut kommer det att granskas mera. Och speciellt också här i Norden. Jag menar, det finns olika sorters så att säga, grader av gröna ramverk. Jag tycker många här har verkligen varit ganska strikta i sina ramverk och hur man markerar liksom tillgångar som är så att säga gröna, att man har tagit en konservativ syn, vilket kanske kan anses att man har gjort färre obligationer än vad helhetsstrategin skulle kunna stå till svars för, men det har att göra med just den konservatismen så att säga som finns bland företagen här, att verkligen att grönt ska vara grönt så att säga. Johan, byter ämne lite här, men en fråga som ofta kommer upp i de här diskussionerna, det är ju det här finansbranschens inneboende vågskål mellan kortsiktighet och långsiktighet. Hållbarhetsfrågor är ju ofta ganska långsiktiga till sin natur. Finansbranschen är ganska mycket kvartalsdriven och så vidare. Och den frågan kanske inte är så lika het längre. Eller vad säger du? Ja, men det är naturligtvis en het fråga, och som Sasja varit inne på, det här är ju liksom ställningstaganden eller investeringsbeslut som inte liksom, det går att mäta det här på ett kvartal eller ett år eller någonting, vad är liksom de hållbara investeringarna. Och där är det ju viktigt för oss som institut som håller på med det här att liksom försöka föra den dialogen med våra kunder som gör de här investeringarna och sätta förväntansbilden rätt. Liksom. Och det måste vi lyckas med. För det finns ingen annan väg framåt. Men visst är det en utmaning. Men det är bara att ta sig an den och vara transparent med vad som gäller. En annan fråga, Sasja, som också ofta dyker upp som är oerhört intressant, är det här med exkludering och inkludering. Ska man investera i ett dåligt bolag för att få dem att förändras? Ta fossilt då, som ett aktuellt exempel. Eller ska man helt enkelt bara exkludera dem? Och det här är en ständigt puttrande fråga. Jag vet inte, du som har jobbat så länge i branschen, vad är din inställning? Jag kan berätta en rolig sak som man inte tar upp i Sverige, apropå det här med att man bashar media. Det är ju inte ert fel, men 77% av alla koboltreserver finns i Demokratiska republiken Kongo. Norvolt och hela den här omställningen och Tesla och alla är beroende av det här. Mm. Hela världen är beroende av det som bland annat barn i Kongo utvinner för att vi ska kunna känna oss att vi tar vårt klimatansvar, och det är väldigt bra, eller hur? Men det som är farligt, det är att i det här området i Kongo, jag har varit där 6 gånger, det är ingen hållbar investerare som vill röra det här området med pincett. Trots att vi använder oss av kobolt för att skapa hållbara produkter. Mm. Och det här säger ju ganska mycket om att vi kan inte exkludera sektorer i den här resan. Vi har inte råd med det. För det de ställer frågor till mig och många och få andra som besöker de här platserna är så här: varför investerar ni inte i oss? Varför kommer ni inte hit och ställer krav på de bolag som utvinner? Varför ser ni inte till det faktiskt att ni förbättrar leverantörsledet? Så det finns ju områden där vi ska säga så här: okej, det här är tufft, det är brunt, det är svart, whatever det är. Men nu går vi in och nu försöker vi skapa den förändringen som vi så gärna pratar om. För det är det vi gör. Och när det gäller exkluderingen så finns det faktiskt områden där vi inte ska gå in. Kärnkraft är en fråga till. Jag menar, vi pratar om utvecklingen av Västerbotten. Alltså hela den här gröna stål, liksom, idén. 50%, vi kommer behöva 50% mer energi i norra Sverige för att kunna klara av den här omställningen. Var ska den komma ifrån? Kommer det komma från vind och sol? Vi i finansbranschen har räknat på det. Det går inte ihop. Alltså så måste det vara kärnkraft från Finland. Mm. Och då är frågan så här: varför börjar vi inte prata om det här redan nu? Mm. Mm. Och hitta vägar hur vi ska adressera den här frågan. Det är därför jag tycker att exkluderingar, det tror jag inte är i den värld vi befinner oss i. Mm. Med den tidspress vi har. Vi har inte råd med det. Alla måste vara med på tåget och vi måste se till att vi, precis som du säger, på ett transparent sätt driver de här frågorna och öppna med utmaningar. Mm. Vi har inte alla lösningar, men vi kan faktiskt bidra. Bolag som är närvaro i diktaturer och ett annat sånt där typ som bättre påverkar. Men jag ska låta ordet gå till Johan här. Ja, nej, men där håller jag med dig att varken exkludering eller inkludering löser det här. Vi behöver fundera på omställning. Men Sasja sa ju att inkludering kanske löser. Ja, inkludering är en väg, men det räcker inte. Vi behöver ställa om. Alltså, om man med inkludering menar att välja att investera i de bolag som idag är hela och rena. Mm.
att inte investera i kolkraftverk utan istället köpa ett vindkraftverk. Det är jättebra. Men det räcker inte. Vi investerar i dem och påverka kanske? Precis. Att vi behöver investera i dem som faktiskt menar allvar med att ställa om, med att skapa den här förändringen och våga gå in, även om det idag är brunt eller idag är liksom inte uppfyller våra kriterier. Om vi tror att vi kan påverka och förändra så är det dit vi behöver allokera vårt kapital. Och det kräver det här modet som vi pratar om och det kräver en viss acceptans för att allt kanske inte blir helt rätt hela vägen och från början utan vi får liksom schyssta till det på vägen. Jag håller helt med på det planet. Jag menar, vi har satt upp nu alldeles här i veckan också inom BNP en så att säga liksom low carbon transition group var vi mobiliserar ett stort centrum med 250 pers just för att hjälpa våra kunder att liksom gå och göra den här omställningen. Vi behöver följa med dem för att vi alla ska kunna nå de mål som vi har satt oss själva. Så att, det handlar inte bara om att exkludera utan vi måste kunna hjälpa och stödja förändringen. Sasja? Jag vill bara säga en sak och vi måste ta liksom icke-svensk utanför perspektiv. 77% av världens energi idag kommer från fossila bränsle. Vilken typ av hållbar tillväxt eller omställning pratar vi egentligen om? Så att, liksom, det här är otroligt viktigt. Så här, vi vill inte ha olje- och gasbolag. Ja, visst, jag är med på det. Jag skriver på det idag. Men hur ska vi hitta den här omställningen? Var ska vi hitta den här energi? Hur ska vi hantera sociala konsekvenser av det här? Nu är klimatfrågan längst fram, men bakom den så kan ni se, den är ju lika stor som halva planeten. Det är sociala inkomstskillnader som kommer att skapas i den här omställningen som inte är så att de inte går att hantera. Men vi måste börja tänka på det också. För det räcker inte bara med klimatomställningen. Och precis det som pratades om tidigare, så fort priserna går upp så tar folk ett steg tillbaka och tänker sig, ja, men jag vill inte betala mer. Omställningen kommer att kosta pengar. Och det är ingen som vill ta notan. Och det är där vi måste börja. Vi måste börja prata om det här. Det låter ju, vi ska runda av här. Tiden går verkligen. Men jag måste fråga dig Johan. Det låter ju verkligen på er som att förutom att ta fram nya, mer avancerade produkter och nya standarder så handlar det om också att investerarkollektiv blir skickligare på att påverka bolagen egentligen och ta en större roll där. När det gäller. Ja, både blir skickligare på att påverka bolagen och blir skickligare på att välja vart vi styr vårt kapital in the first place till de som faktiskt menar allvar. Mm. Så att absolut. Och då kommer vi in på taxonomin, men det är så här stort område. Ja, vi kör en timme till. Ja. Nej, men hörni, tack för frågor också. Jag har inte hunnit med alla, men vi har tangerat en hel del, säger jag här. Och jag uppskattar att ni skickar in dem, verkligen. Sasja, Johan, Sofia, stort tack för att ni kom hit. Tack. Tack.